Vi kommer nu in på vetenskaplig hederlighet och källkritik. Så vi tänkte vi skulle ta och prata lite grann om politiska vetenskapliga saker som har med det här att göra också. Källkritik och vetenskaplig hederlighet handlar det om. Vi börjar ställa oss frågan vad är källkritik? En samling metodregler för att avgöra vad som är sant eller åtminstone sannolikhet, sannolikt i den information vi möter. Källkritik är ingen kungsväg till sanningen, men det är ett bra sätt att bedöma tillförlitligheten i olika slags information. Det här är då ett citat jag har hämtat ifrån en bok som ni kan se där också. Det finns olika metoder för att värdera källor för olika källor måste vi kunna värdera och eh, källkritik i stort har inte sitt ursprung inom det här så att säga. Källkritiken har sitt ursprung i inom historieforskningen faktiskt men eh, det har visat sig att källkritik kan då tillämpas eh, på många olika plan inte minst inom journalistiken och eh, på den tiden så att säga så var det mest någonting för journalister att kunna ställa sig inför källkritik eftersom det finns nämnder som bestämmer huruvida det som man har skrivit om i tidningen om det är korrekt eller inte. Nu för tiden när alla är publicister och eh, Facebook mer eller mindre har blivit den primära nyhetskällan så kan det då vara högst aktuellt att tänka på det här med Källkritik En sak som har med källkritik att göra en punkt som vi behöver väva in i källkritikskonceptet handlar om auktoritet. Vem är det som står bakom informationen? Om jag exempelvis säger E lika med MC2 som är ytterst komplicerat att förklara vad det faktiskt innebär för någonting. Men, och det är def definitivt mycket komplicerat att förklara eh, källan bakom eller arbetet bakom den här formen. Men när man säger E lika med MC2 då blir på något sätt källan Albert Einstein som är eh, rangordnad mer eller mindre som en ytterst trovärdig eller rättare sagt en ytterst auktoritär bild inom ämnet. Att ta reda på så mycket man kan om författarna bakom en viss eh, sån här låter ju som en bra poäng. Kompetenskriteriet å andra sidan, eh, man ska inte tro på några auktoriteter utan de ska strängt granskas förutsättningslöst helt enkelt. Eh, så även om någon är auktoritär inom ett visst område så innebär inte det att den personen alltid har rätt om saker och ting. Även auktoriteter behöver granskas och förutsättningslöst tolkas och ställas till rätta så att säga bara för att bara för att det är en auktoritär person som har sagt någonting så måste det inte det nödvändigtvis innebära att det är alltid bara sanningar som kommer ifrån den här personen. Eh, på det stora hela kan det väl dock sägas att eh, auktoritärer är tämligen svåra att klara sig utan visserligen. <täuspera> Tänkte skulle ta och nämna lite grann om vetenskapliga publikationer för eh, vetenskaplighet har ju definitivt någonting med källkritik att göra. Så jag tänkte vi skulle ta och prata lite grann om just vetenskapliga publikationer som, som koncept. Vad är det som skiljer en vetenskaplig publikation ifrån andra publikationer? Både vetenskap och pseudovetenskap är någonting som frodas ganska Frist i dagsläget. Eh, I eh, forskningsvärlden finns det inbyggda kontrollfunktioner som säkerställer tillförlitligheten av resultaten som forskning kommer fram till. Peer review är ett bra exempel på det där. <clears throat> Om man har författat något så kommer det här att peer reviewas, det vill säga att andra kunniga inom området kommer att kritiskt läsa det jag har skrivit för att huruvida komma fram till det här är korrekt eller inte. Eh, med det sagt så är det bra att veta att ren nonsens även ibland slinker igenom systemet. Det här är naturligtvis ett mycket stort problem. Eh, det kan vara så att ren nonsens publiceras faktiskt, klarar sig genom peer reviews och faktiskt publiceras i vetenskapliga tidskrifter. Det finns ett eh, paper som bland annat går igenom 120 stycken eh, fejkade eh, forskningsartiklar som har blivit genererade av ett datorprogram som helt enkelt bara har, har tagit meningar, ord, fraser och med hjälp av ett AI satt ihop det här så att det ser ut att stämma. Så eh, det är inte bara grönt gräs på den vetenskapliga hagen heller faktiskt. <laughs> Tänkte vi ta och nämna lite grann om urvalsgrupper och målgrupper. För när man gör en studie så har man ju för det mesta en målgrupp eller i alla fall en urvalsgrupp som vi använder oss av. Det här urvalet som vi gör kan ju definitivt vara tendentiöst. Eh, är det fakta som vi undanhåller som skulle förändra bilden? Personerna som vi har som underlag för vålanalys är persongrupp relevant eller har den blivit på princip utvald? Har vi använt rätt målgrupp att intervjua? Det är en extremt viktig fråga att ställa sig eftersom målgruppen ligger som underlag för de slutsatser vi kan dra av vår analys. Så att göra en urvalsgrupp på ett korrekt sätt är viktigt. Vilket perspektiv har författaren? Har författaren någon viss sak författaren vill få fram? Med statistik kan man ljuga hur mycket som helst som ni vet, så att göra urvalsgrupper som är korrekta är en nödvändighet för att man ska kunna dra korrekta slutsatser av det hela. Eh. Någonting som man skulle kunna tänkas missa genom att med precision välja sin urvalsgrupp är ju naturligtvis det här med mångfald. Eh, mångfald eller Wisdom of the crowd eller alla vet något om något eller sådär, den kan man för kan man dessvärre gå lite miste om när man gör mer riktade målgrupper och eh, urvalsprinciper. <hör> Vad det gäller fokusskiftet som jag tänkte vi skulle kunna ta och eh, nämna lite grann om. Vi har ju varit inne på det tidigare men det finns ett fokusskifte som har hänt. Eh, vi har gått ifrån en värld där vi hade en författare som genom sina filter publicerade något och detta nåddes av många läsare. Eh, I dagsläget, och så det som, det som nådde läsaren på den tiden via tryckt media exempelvis, det som nådde läsaren på den sidan var faktakontrollerat, det var kritiskt granskat och så vidare. Och Detta har då förändrats till den högra delen av bilden nu. När vi i första hand publicerar information och i andra hand filtrerar och källkritiskt tolkar informationen. Det här är ett jätteparadigmskifte. För bara 20-30 år sedan så kunde vi vara relativt säkra på att den informationen vi tog del av den var källkritiskt granskad före jag fick ta del av informationen. Nu för tiden så publiceras vad som helst och det är upp till mig som läsare av informationen att i efterhand kunna kritiskt granska informationen. Det har förflyttats ifrån författarsidan till läsarsidan att kritiskt granska och tolka information. Och i sådana lägen så är det jättebra att komma ihåg ädelost. Glöm inte ädelost. Ädelost är jättebra. Inte bara på pepparkakor utan när vi tar del av information också. Så ädelost är eh, någonting som vi bör ta hänsyn till. Att källkritiskt granska är viktigare nu än det har varit tidigare helt enkelt. Det där var också en liten kortis. Jag tackar för mig och så återkommer vi om en liten stund.